välkomna! Dagens viktigaste fråga handlar om sex och musik. Närmare bestämt sexmusik. Vad lyssnar folk egentligen på när de ligger med varandra? Eftersom jag själv inte sysslar med sånt snusk så tänkte jag ställa lite frågor här till folket på The Baser. Så häng med! Vilken musik brukar du spela när du har sex? Inte så mycket musik, men om det skulle vara någon så kan det vara ambient techno. Okej, okay, varför då? Skön tempo. Jag har aldrig sex, jag är nunna. Men om du skulle få ha sex ikväll, vad skulle du vilja höra helst? Madonna. Vilken låt? Like a virgin. Bra val! Absolut. Hur mycket tycker du att det säger om en människa, vilken musik de väljer att spela när de har sex? Ingenting. Ingenting? Nej. Wow, The Doors, because they have that repetitive bassline, and it's like, it gets you going, like LA Woman or something like that. Can you sing it or hum it at least? Da-na-na-na-na-na-na. LA Woman! LA Woman! LA Woman's gonna have to do. När jag har sex. Jag är oftast för upptagen för att sätta igång någon musik så att... Okej. Okay. Vilken är den värsta musiken du har blivit utsatt för när du har gått hem med någon? Jag har gått hem med någon? Ja, det är nog dansband. På riktigt? Ja, faktiskt. Ja, där, vad roligt. Hur mycket tycker du att det säger om en människa? Vad för musik man lyssnar på? Alltså, gillar man dem tillräckligt mycket så tror jag inte det spelar någon roll. Men... det har ni ju sett. Det där med dansbandet, det blev inte mycket mer efter det om vi säger så. Det var lite för stor skillnad. Vad är det värsta sortens musik du har blivit utsatt för när du har gått hem med någon? Åh, oh, gud. Kan det vara Marilyn Manson? Nej, det är sant. Blev det långvarigt? Nej. Okej, okay, ingen? Varför inte? Eller, ja, om det är någon på så brukar jag väl kanske det. Vad brukar det bli då? Det finns nog inget så här medvetet liksom. Nu sätter jag på det här, nu ska vi ha sex liksom. Okej, men du har aldrig blivit utsatt för det när du går hem med någon och den börjar sätta på någon galen playlist? Nej, i så fall har det nog varit trevliga, bra musik. Så du har bara bra erfarenheter? Ja. Grattis! Tack! Har du aldrig blivit utsatt för någon hemsk musik när du har följt med någon hem då? Jo, Catherine Joe. Det är helt sant. Vad hände? Vem var det? I can't say.